Välkommen tillbaka till Fantasytuben. Det var ett tag sedan jag la ut en video, men nu är vi igång igen. Vi har haft mycket med dels landslagsuppehåll, men också en hel del på jobbet. Jobbar som lärare och så har lite grymma klasser där. Så vart fullt, lite fullt upp, så jag är lite ringrostig, men det ska nog gå den här videon också. Statistiken är det dags för. Vi kör lite statistik, så jag kommer igenom spelarna, lagen, vilka som presterar och över- och underpresterar. Vi ska se att statistik är inte alls, i alla fall inte vad det gäller att göra mål. Vilket den här omgången visar. Om du gillar det så dra en like, tryck på prenumerera-knappen så hoppar vi in er. Och om vi börjar med att kika lite mot eget lag så tittar vi bara kort, 39 usla poäng, riktigt dåligt, och det befäster bara en säsong där allting går sådär. Valdemarsson tråkigt i målet. Jag tänkte ju att jag hade vunnit någonting med tanke på att Hult var avstängd förra matchen, men det visade sig istället att Hult saknades på den kanten och Valdemarsson är med en utrustning där, så får ju han en utvisning, kanske lite hårt kan man säga. Annars har Larsson ingenting nämnvärt. Fint med Danielssons poäng. Jensen också gör mål till slut, även om BP börjat släppa in riktigt mycket mål nu för tiden. Smutsiga poäng för Krasniken, men trots det bara 39 usla poäng, och det är mittfältet som sviker. Med Berg 4 på kapten, då Anna Nase 3. Stensson 2, jag tog in honom istället för Matthews för att av budgetskäl helt enkelt, för att jag ville sätta kaptensbindeln på Berg, vilket gick som det gick. Som vanligt en tvåpoängare på min kapten. Åkels gjorde många besvikna, och Samuel Gustafsson 4 poäng är ganska litet, och Restish, eller vad, hur det nu uttalas, har ju varit en besvikelse ända sedan han kom in i laget. Kikar man på det laget man skulle ha, så skulle man ha haft Rosbach i målet. Annars är det inte så jättemycket poäng på keeper den här omgången. Bosayen gör ju mål här, dessutom håller nollan, så 14 poäng på honom. Pettersson gör också mål där. Linde gör mål på ett skott utifrån. Herman Johansson fortsätter vara offensiv och intressant på kanten, och Ståhl, han spelar ju upp i anfallet där, så han gör ju poäng lite då och då han också. Moscholli, fint där. Jukanovic med 2 mål på sitt inhopp. Besar också med fin, riktigt fin frispark där. Och sen Radetinec som petar in bollen mellan benen där. Och Kupelav som till slut gör mål här. Så det laget skulle man haft, men det är ju ingen av oss som har. Kikar vi lite på ligorna, så var det ju några som ändå lyckades med en hyfsad, och hade du en dålig gameweek eller omgång som jag, så kan man väl ändå säga att det var ganska många som hade en dålig omgång. För 50 poäng någonstans, 58 för tjejföreningen är ju riktigt bra poäng, utan ganska många av oss låg ganska lågt, även om kanske inte alla var riktigt lika lågt som jag som låg på 39 poäng. Men 49 poäng på AC Struts, ledde andra chansenligan, fina 50 poäng på FC Köksvägen, 51 på Olympic Chapolenko. Sen ser vi ju att tjejföreningen som sagt 58 poäng och ja, ganska låga poäng överlag. Ganska låga poäng i toppen också, Chilicom Canale 35 poäng, trist för honom. Tappar lite där mark i toppen också, men fortfarande en riktigt fin placering på gång för säsongen. Och förlagens FC knappar in lite här på honom, även om det är en ganska lång bit kvar. Annars så Olympic Chapolenko som sagt 51 poäng, men annars är det kanske en omgång som de allra flesta av oss vill glömma, i alla fall oss som spelar i fantasy. Kikar vi på själva matcherna då i fantasy, så var det ju Halmstad som till att börja med tog emot Sirius, och 2-1 vart det. Och Fosaje var ju farlig som vanligt, hade några fina inlägg där, men i andra änden så var det istället Ali och Matthews som missade 2 stycken frilägg där, framförallt Alice var kanske lite bättre. Matthews var ändå lite som lite hade några backar där flåsande i nacken. Men i slutändan så är det Aje som är assist i Kupelav som inte missar den här gången utan gör mål. Men Sirius är ganska svagt försvar, och det leder till att Mohamed kan göra 2-0 där om innan Matthews reducerar med en fin klack. Men det blir inga fler mål, även om Sirius nog borde ha gjort lite fler mål den här matchen. Kikar vi lite på bonuspoängen här då, så kan vi ju se också att offensiv bonus på Fosaje, fint till honom. Också defensiv bonus, annars är det ju en bonus överlag. Så det är väl framförallt han som sticker ut bonusmässigt i Sirius, eller i Halmstad. Tittar vi på Sirius så är det Vigren med 2 bonus, Stensson med 1 bonus i mitt lag. Men vad hjälper det när man är ganska sugen på gula kort som vanligt? Han tar ju alltid gula kort så fort jag spelar honom. Han har gjort det konsekvent hela säsongen. Annars är det 1 poäng, så inte så jättemycket att hänga i julgranen. Tittar vi på bollinnehavet så ser vi att det var Sirius som hade spelet. Det var Halmstad som kontrade in bollarna. Oftast var det Fosaje som var involverad. Och de större chanserna hade ju också Halmstad BK. Inte minst med Nasir Mohamed som till slut får ett helt öppet mål att peta in bollen i när han sprungit bakom ett ganska virrigt Sirius-försvar. Som sagt, Jack Kupelov gjorde mål den här matchen. Fint av honom. Annars skulle ju som sagt Abu Ali kunna ha gjort ett mål. Och Matthews gör ju mål, men det är en väldigt liten chans. Några bra skott också för Heijer också.
Men man kan väl konstatera i alla fall här att här var ett lag som inte hade bollen någonting men som vann välförtjänt. Halmstad började spela lite Halmstad-fotboll och tagga till defensiven och kontra in målet när man får chansen, vilket de lyckades med den här matchen. Kikar vi lite mot Värnamo mot Elfsborg så var ju Ademi farlig. Han hade farlig frispark. Ademi hade ett läge där han kunde ha fått en straff och kanske borde ha fått en straff också. Ademi fixade dessutom utvisningen för Valdemarsson lite hård kanske, och det slutar inte för Ademi där, utan till slut så springer han. Han dribblar lite, han väggpassar lite, han springer igenom hela försvaret och petar in bollen, ja, skjuter in bollen fint i mål där. Så fin aktion av Ademi som var inblandad i allra mesta i första halvlek som var värt att nämna i den här matchen. Han hade också någon chans till något inspel och så här, men annars får man väl säga att det här var en svag insats av Elfsborg, både när de var 11 man men också när de var 10 man. De gick inte att känna igen. Alldeles i slutminuterna så kunde ju Hedlund ha gjort mål. Han kunde ha fått ett friläge om han hade lyckats lite bättre med nedtagningen där, men det var några hörnickar också för Elfsborg, men en svag insats av Elfsborg. Och tittar vi på XG så lyckas de bara placera 0,55 XG mot ett Värnamo som brukar kunna släppa in en hel del mål, så en välförtjänt seger för Värnamo. 1-0 var väl ungefär vad den här matchen borde ha slutat. Inte om vi trodde det på förhand, men i alla fall statistiskt sett. Oskar Johansson med lite fina chanser också där. Jeppe Ockels hade någon kontring där också när han kunde gjort någonting, men det var mest Ademir det handlade om. Men det var ganska låga chanser, och Simon Tern skulle ju med lite tur också kunna fått någonting, men det fick han ju inte för oss, eller de som ägde honom. Om vi kikar lite vidare här också på själva bonussiffrorna för de olika lagen, så kan vi se lite här att offensiv bonus på Johansson och Ademi. Två stycken defensiva på Wendersson. Annars inte så jättemycket att hänga i julgranen här. Ibrahim i Elfsborg försvaret har gått in där och duktig på att samla bonus. Så är det så att man tror på Elfsborgs försvar i fortsättningen, så kan ju Ibrahim absolut vara en fin back att peta in i laget. För blir det nollor då kommer han också samla på sig bonus, och gott om dem. Hedlund kom in och han fick en offensiv bonus, så han är involverad och skulle som sagt kunna haft ett mål om han lyckas lite bättre med nedtagningen. Men det var ganska svår högboll, så absolut ingen skugga faller på honom för att han inte satte den. Men han borde få mer chans i ett Elfsborg som borde prestera bättre men som inte gjorde den här matchen. Och när det blev 10 man så var det dessutom inte bättre av det. Som sagt, Oskar Johansson, Jeppe Ockels, Albion Ademi, ja, usual suspect. Det var de som det handlade om chansmässigt i den här matchen. Går vi vidare till Degerfors mot BK Häcken, så var det ett sydostkust, Degerfors mot Häcken i alla fall var ju en match där Häcken borde ha vunnit men inte riktigt skärpa. Det känns inte riktigt som att de är där, Häcken, så i slutändan så är det Degerfors som gör mål här i den här matchen. Det kändes som om Häcken skulle vinna med tanke på att det presterades ändå en hel del bra chanser från Degerfors i den här matchen. Men de missade sina halvchanser, sina hyfsade chanser. Och då fick man den här känslan av att ja, men det är topplag som möter ett bottenlag. Bottenlaget missar sina chanser. Häcken kommer göra ett mål till slut och vinna den här matchen. Men i slutändan så är det Campos inlägg som Bosein nickar in på halvvolley vid bortre. Och matchen slutar faktiskt 1-0 till Degerfors i den här matchen. Häcken borde ha gjort mål den här matchen, men de gjorde inga mål. Och kikar vi på statistiken lite så gör ju de ett mål. Häcken har lite mera boll men presterar ingen bra prestation, men de gör i alla fall tillräckligt för att vinna den här matchen. Men när man inte får in bollen och släpper in mål på ganska låga chanser ändå mot Degerfors, så får man väl ändå säga att ja, man presterar inte tillräckligt för att hålla sig kvar i toppen där, absoluta toppen och guldtoppen. Så åsikterna går väl isär lite hur det kommer gå för Häcken, men många har ju oss varit inne på redan när säsongen började att det blir tufft sen när Europaspelet börjar, och så blir det ju för alla allsvenska lag, för vi har inte vana, har inte trupperna riktigt för att spela det här spelet. Ali Youssef kommer återigen, och även om han inte gör mål så har han bra statistik XG-mässigt där. Romeo hade någon halvnick och någon halvchans där. Som sagt, det är Bosaien som gör målet, men annars är en ganska låg XG-match med två stycken lag som inte borde gjort så mål, och det vart inte så mycket mål, men ingen hade nog klagat egentligen om Häcken hade vunnit den här matchen med 1-0, i alla fall inte i Häcken, för att statistiskt så var de ändå lite bättre, men övertygar absolut inte med tanke på sitt Europaspel, och vi får se om de kommer tillbaka. Jag har ju den taken att jag tror att Häcken kommer komma tillbaka lite bättre, lite utvilade, och spelare som Rygaard till exempel kommer komma utvilade och vara taggade på att ta sig in i guldstrid, och det kommer inte bli lika tätt i Europaspelet, så jag tror ändå att Häcken kommer göra det bättre än de har gjort hittills. Däremot vet jag inte vad jag ska säga om Hrstić som fortsätter undvika poäng i fantasy, och återigen en tvåpoängare, så trist att man gick på honom istället för Lejoni, för man tänkte att han var Häckens nia, men han har ju inte visat någonting av de tidigare niorna, i alla fall inte i allsvenskan hittills.
Om vi kikar lite på Hammarby mot Gnaget så var det ju derby, där brukar ju AIK vara starka och många hade tippat det här som en målsnål match med tanke på att Hammarby har tättat upp i defensiven, men det blev precis det motsatta. Det var två lag som ville framåt, det var chans åt båda håll. Saletros gjorde en fin maskerad pass till Faraj som gjorde 1-0. Erabi bredsida sen in kvitteringen på en retur på ett fint skott från Hammar. Ett fint frisparksmål av Besara, riktigt fint, gammal golform, så kanske är han tillbaka Besara som vi har sagt nu några veckor. Kanske borde man ha gått på honom, men han är ju ganska dyr. AIK försöker trycka på och då är det istället Jokanovic som gör 3-1 i en andra våg och Tyksen fortsätter göra mål och sen gör ju Jokanovic också ett sista mål på övertid. Så två mål på Jokanovic som sätter in den sista snyggt ribba in där. Kikar vi lite på bonusmässigt i den här matchen så kan vi se här att en offensiv bonus på Besara och inte så jättemycket att hänga i julgran egentligen, utan det är Modesto som tar en offensiv och en defensiv bonus den här matchen. Så helt okej spelare fortfarande att gå på Modesto om det är så att du litar och tror att det blir lite nollor, för det kan bli något mål här och där, det kan bli något ass här och där, men det kan också bli bonus. Men nollorna, de kommer väl inte komma riktigt för AIK. De släpper in fyra mål den här matchen, vilket ingen i AIK kan vara nöjda med. Och nu blickar de neråt återigen. Statistiskt sett så var det här en ganska jämn match där. Kanske borde slutat oavgjort, kanske 2-2. Men i slutändan så gör Hammarby fyra mål och AIK gör två. Och det bara stryker under AIKs kris när de inte ens lyckas vinna derbyna. Så vi har ju haft en reken tidigt när Henningberg kom in att det såg bättre ut, eller det åtminstone resultaten kom bättre. Jag tyckte det såg lite bättre ut också, men sen dess har det gått lite utför där och de har en nedåtgående kurva och det kommer bli tufft nu i slutspurten för AIK. Men de behöver börja vinna lite matcher helt enkelt och lyckas inte här mot Bayern. Och det var en ganska jämn match, men det är laget i form här som till slut gör fler mål än det laget som är ur form. Vi hoppar vidare till Kalmar mot Mjällby och Kalmar inledde piggas, kom fram där ganska mycket på hemmaplan. Men det är ett långt inkast som i Mjällby räknas som en fast situation som till slut Pettersson efter lite tumult kan nicka in till 1-0 där i efterspelet och det. Han hade dessutom räddat en boll på mållinjen innan där, så och får vi säga att han var huvudpersonen där i början av matchen. Kalmar hade en hel del halvchanser och kommer inte vara nöjd i den här matchen med att de inte gick ifrån den här matchen med att göra något mål överhuvudtaget. Utan istället är det Fenger som fint nickar in 2-0 och Lundin i kassen för motståndarna gör en stabil insats, vilket innebär att det blir ingen mål för Kalmar. Tittar vi statistiskt sett så var Kalmar lite bättre och den här matchen borde ju ha slutat 1-0 rent statistiskt, men det är Mjällby som gör mål och mycket tack vare att de fick en stor chans här av Tom Pettersson då som gör mål där på nicken som sagt i efterspelet av det. Johan Karlsson hade en chans, Nettabay hade en chans, det var flera lägen när man drog in en boll i straffområdet, men det fanns liksom ingen riktig adress och ingen som var i slutändan på andra sidan av bollen och då slutade det heller inte med i några mål för Kalmar som kanske lite orättvist tappar den här matchen och får noll poäng i det här sydostkustderbyt, om man får kalla det så. Bonusmässigt så tar ju Skrabben offensiv bonus återigen, så känns helt okej, men annars är det mycket en bonuspoäng i båda lagen. Pettersson stabil på bonus, men en match som kanske inte lovar så jättemycket och jag tror inte vi är intresserade av någon av de här lagen. Möjligtvis skulle jag kanske vara intresserad av Fenger. Man kan också säga att Hampus Johansson på sin kant som en back är inte helt fel. Det är ju assist på både Ståhl och Johansson som backar i spelet, men de spelar ju inte som backar riktigt heller. Men fina spelare som kanske kan ha om det är så att du tror på Mjällbys schema, men jag är nog inte intresserad av dem. I så fall är det nog Fenger om det är någon som är intresserad av det här laget. Jag har haft en reken under ett bra tag att om det är någon som ska göra mål i Mjällby så är det han. Och han har fortsatt göra mål och verkar vara i fin form. Så det var lite mer om det, men i ärlighetens namn, vi kanske inte tittar på någonting. Kalmar hade lite mer boll, Mjällby hade lite färre boll och lite mindre boll och lite mindre chanser. Och ja, gör ändå två mål på ganska få skott som vi ser. Det var många halvchanser och många skott i Kalmar som till slut resulterade i ett lite högre XG än vad Mjällby hade. Men inte de riktigt, riktigt stora chanserna, vilket vi också kan se här i statistiken på att Johan Karlsson 0,21 och Nettabay 0,18. Så ingen av dem hade någon jättestor chans att göra mål egentligen. Vi hoppar vidare till mitt Djurgården som faktiskt lyckades att vinna med 2-0 och gjorde en riktigt, riktigt bra insats borta mot Peking. Diffen hade bollen, de hade spelet, men få målchanser egentligen. Det var egentligen inte för en Nyman
Egentligen var det Nyman som hade den stora chansen där han liksom kom fri och skulle kunna passat någon eller dribblat Danielsson, men i slutändan så plockade Danielsson bort honom ganska enkelt och chansen rinner ut i sanden. Radetinac hade ett mål på ett inspel också, men han missar ju bollen och får inte till och lyckas inte styra den in i ett mål som skulle varit ganska öppet i det läget. I andra halvlek gjorde Traustason löpning och då tänker man ju att nu kommer skotten, nu kommer målet, antingen skjuter han mål själv eller så blir det en retur som någon annan går in på, men för ovanligheten skulle sköta han utanför och det blev ingen målchans mer av det. Nyman skulle hitta målet, men tyvärr så hittar han ju fel mål och oturligt och otippat så är det Manges frispark som går in i eget mål, självmål där. Och det är det som bryter dödläget i matchen. Sen är det också Radetina som gör 2-0 mellan benen. Han har försökt göra mål mellan benen på keepern förut men inte lyckats. Men den här gången så lyckades han och 2-0 till Djurgården. Om vi kikar lite mer på statistiken bakom här så ser vi ju att egentligen en poäng... mycket en poäng bonus. Det som är anmärkningsvärt här tycker jag ju ändå är både att Kurbanli gör en bonuspoäng återigen och verkar vara stabil på det, men också att Dahl tar 3 stycken bonus i den här matchen, 2 stycken offensiva och en defensiv, och det känns som att han seglar upp som kanske är det bästa alternativet, det mest prisvärda alternativet i Djurgården. Man kan ju gå på Une Larsson som vi rekade, jag och Mandus förra veckan, men absolut ett riktigt bra alternativ om det är så att du vill dubbla upp eller ha en Djurgårdsback och inte ha råd med till exempel Danielsson som fortfarande vi tror är på straffar. Men det var en match där Djurgården hade lite mer chanser, där Peking såg lite bleka ut och efter att Djurgården hade gjort mål så var de ganska trygga och det kändes inte riktigt farligt när Peking anföll på de allra flesta fallen, så de lyckades inte nå igenom Djurgårds defensiven som ser starkare och starkare ut återigen, och laget ser starkare ut och en hel del halvchanser där för Gustav Wikheim, Mange och så vidare. Flera stycken spelare som fick lite halvchanser, så kanske var det lite överkant att Djurgården gjorde 2 mål den här matchen, men 1-0, det var nog väl förtjänt ändå. Vi kikar på MFF som tog emot Göteborg, de 2 storklubbarna på västkusten där, om du Malmö kan räknas till västkusten. Santos gör en fin pass återigen till McCauley som får in den där i bortre, sen släpper han bollen till McCauley igen och McCauley fintar lite och sen drar han ett fint avslut den här gången med höger, så han ser riktigt fin och stark ut, McCauley eller Mocholli, och absolut en spelare som jag funderar på att ta in i mitt lag. Direkt i handen så faller Riks över ben och i straffområdet och Thelin får ett straffmål, han får en straff och kan göra mål på den, lite tveksam tycker jag, han faller lite enkelt över benet tycker jag att det ser ut som, men där kan man ju tycka olika. MFF tryckte på ganska mycket, men till slut är det ett långskott från Martin Olsson som resulterar i att Malmö får poäng den här matchen, och Malmös form är inte superbra. Kikar vi lite på bonuspoäng den här matchen så ser vi att Nanasa får en offensiv bonus. Men som sagt, som vi sagt många andra så är det inte jättemånga som får jättemycket bonuspoäng den här matchen. Jonsson får en offensiv och en defensiv och Berg Jonsson får också en av varje. Offensiva bonus i Göteborg är ju Santos och ser riktigt het ut, ser riktigt bra ut och ja, fortsätter göra poäng och samla på sig bonus. Han känns ju som en fin assistspelare, så då kan det ju bli en hel del bonuspoäng på honom. I övrigt så var det ju väldigt många som tog en bonuspoäng i Göteborg, men inte mer. Vi hoppar till den sista matchen, Varberg. Varberg mot BP och... det var ett BP som bara skulle åka och hämta hem poängen mot ett avsågat Varberg, men det var Varberg som presterade chanserna och sen var det öppet åt båda hållen. Det var verkligen vilda västermatch där man anföll och det kom chanser, och till slut är det Ackerman som gör mål på ett assist från Pettersson där. Pettersson på vänsterkanten som släpper in till Ackerman som löper in fint i straffområdet och lyckas peta den förbi målvakten där. Krasnicki tragglar in och han får ett friläge, men till slut så lyckas han traggla runt och springa runt lite och rulla in bollen i mål till slut ändå, och det var kvitterat. Men som sagt, det var chanser åt båda hållen hela matchen. I andra så är det ganska virrigt BP-försvar där Jensen får göra mål, Inossa gör mål för andra matchen i rad, Karlsson skötte skott utanifrån också som gick in, och i slutminuten är det Linners skott utifrån återigen som gör att det blir 4-3 och att Varberg av alla lag lyckas besegra BP. Så släkten är värst får man väl säga när Linner gör det avgörande målet där för hemmalaget Varberg, som kanske sprattlar till lite. Kanske finns det lite hopp, tänker de, även om de flesta av oss andra tror att det tåget gick för ett tag sedan. Bonusmässigt så är det här en match som ändå är ganska intressant. Lushaka med en offensiv bonus. Vi ser att Linner som gjorde mål, men han framförallt han gjorde dessutom 2 stycken defensiva bonus. Så
Det är väl inget, Varberg är väl egentligen inget lag som vi tittar på. Mosholl är ju brorsan till den andra Göteborg som är lite mer, lite mindre namnkunnig och kanske lite, inte lika, riktigt lika bra. Annars fortsätter Leitchholm med det han brukar göra. Han gör 3 bonuspoäng. 2 stycken offensiva och en defensiv där. Ode Falk samlar på sig lite bonus. Jensen har en offensiv bonus men ingen defensiv den här matchen. Och Pettersson får en offensiv bonus så. Hyfsade alternativ där får man väl i alla fall säga. Statistiskt sett så är det ju en match som är ganska jämn och som borde ha slutat kanske 2-2 och sånt där. Det var BP som hade bollen, som hade spelet. Men det är Varberg som gör målen den här matchen och ganska många mål på ganska skott, eller på mycket skott utifrån. Så lite turligt kan man väl säga, men matchen borde kanske inte slutat 4-3, men med tanke på försvarsmässigt hur de här lagen har sett ut på sistone så kanske det inte är överraskande att man överpresterar sitt XG lite. Krasnik har ju högst XG i den här matchen, men han är också avstängd nästa omgång, så det är ingen spelare som man kan spela där. Oskar Pettersson, han borde kanske gjort ett mål i matchen, 0,51, så kanske kommer nästa match. Kevin Ackermans chans blir 0,37 där. Tranberg 0,35, så det man kan ta med sig den här matchen är väl egentligen att det är båda de här två lagen spelar man inte vill ha backar ifrån och som man framförallt vill spela sina anfallare mot och är heta kaptensalternativ framöver. Så det var allt för idag, lite statistik, lite längre video, så hoppas att du gillar det. Om du gillar det så tryck gärna på gilla, tryck på prenumerera-knappen så missar du ingenting. Det kommer mer material, imorgon så kommer jag lägga upp spelarekar på eftermiddagen imorgon så blir det lite FBL-fredag och sen blir det sluttankar på lördag som vanligt. Så missa inte det genom att trycka på gilla, tryck på prenumerera helt gratis, men oavsett om du gör det eller inte så är fantasy inte meningen med livet.